Jag har missat 2 upplärningsdagar. Bra jobbat Elin. Så därför är jag här som ett litet plåster på såret och ska försöka trösta er. Ni får förlåta mig snälla. Jag har haft mycket att göra och jag har varit sjuk. Jag har legat i sängen hela lovet. Hur har jag tröstlov varit då? Det är dags för en live ketchup. Jag har blivit brunett. Ofrivillig brunett. Jag kom dit med denna bilden. Med förhoppningen av att mitt hår skulle se ut sådär. Frisören var sen i 1,5 timme. Men när vi väl satt igång så satt jag med någon slags lila hårfärg i typ 4 timmar. Och när vi äntligen sköljde ur den. Jag bestämde mig för att bara skita i det. Jag vill typ ha min naturliga hårfärg. Jag vill bara inte se det där igen någonsin i mitt liv. Och det här är resultatet. Jag tror inte man ser så mycket på detta avståndet, tack och lov. Men det är blont. Det är brunt. Det är rött. Det är grönt. Jag har fyllt år! Sweet 16! Här kommer Elisa på 5 saker som jag fick födelsedagspresent. En filmklappa! Nya lurar! Wow! En get! Biljetter! Och slutligen, en till get! Alltså en riktig get nu, alltså jag fick en riktig get. Den heter geten och den bor i ett fattigt land hos en familj som den ger mjölk till. Och jag tycker det är jättefint. Jättefint. Jag har varit sjuk! Ja. Och jag har fortfarande en sån jävla slemhosta. Vad är slem egentligen? Alltså är det typ snor? Fast det finns här. Vad är slem? Slem. Från svenska, slembor, slimbor, latin, muckvick, muckus. Är en typ av kroppsvätska eller vätska hos växter. Slemmet hindrar främmande partiklar. Jaha, men vad är det då? Vad är snor? Där bildas snoret, som alltså är ett slags slem. Det består av vatten men innehåller även proteiner, kolhydrater och fetter. Jaha. Sådär allihopa, det var faktiskt allting jag hade att reda på idag. Om ni tyckte om den här videon så får ni inte glömma att tumma upp den och prenumerera på kanalen. Lämna gärna en kommentar ner om du känner för det och följ med på mina sociala medier. Alltså jag är så jävla övertrött. Ja, så går det väl när man har sovit 5 dagar i sträck. Hej då. Jag når inte.